Hej! Hur går det? Jag har en fråga för dig. Vad har en termit, en flöjt av världens minsta kontinent gemensamt? Didjeridun, eller gitarrkey, är en av världens äldsta instrument. Det kommer från Australien, från Australiens urbefolkning, aboriginerna. De tycker det kanske 4 500 år gammal. Australien är världens minsta kontinent. Och didgeridun är klassificerad som en flöjt. Och didgeridun är tillverkat av termiter som äter ut mittan. Aboriginer går runt och hittar eukalyptusträd. Och när de hör det tom inuti, de tillverkar didgeridun från det. I aboriginsk kultur är didgeridun en heligt objekt kopplat till Rainbow's Orm, eller Rainbow Serpent. Men det har spridit sig ut över hela världen och idag det är uppfattat som en del av hippie eller new age rörelser. Men det är fortfarande en heligt objekt för aboriginska människor. Ofta det är målat som den här, med goanna, orm, witchetty grub och spindel. Det kan vara en konstobjekt eller en förfalskad objekt från Indonesien gjord av bambu. Men det riktiga didgeridoo kommer från en liten del av norra Australien och ägs av den ilongu människor. Nu, jag spelar.